Nej, men hej på er. Nu är det alltså onsdag och veda dag 3. Just det. Veda, vlog every day in August. Och förkylningen börjar bli bättre. Efter gårdagens vitlöks- och C-vitaminkur så ja, det känns ju lite bättre än vad det gjorde igår. Vad händer idag då? Ja, jag vet inte så noga vad som kommer att hända. Vi har på att diskutera med en fotograf om att eventuellt åka till Sandviken och fota lite i eftermiddag. Det kan bli så. Annars så kan det bli så att jag sätter mig i Platinalokalen och jobbar lite med låtar. Jag tänker inte sjunga någonting idag, men imorgon känns det väl som att det kan bli en sångtagning, nya låtar som släpps i nästa vecka då, måndag klockan 17 har jag sagt att. Måndagar här klockan 17, då kommer det varje vecka en ny låt här framöver. Det har varit inte så jättemycket filmat idag, tyvärr, säger jag. Ja, som ni såg, män som hatar kvinnor, slutet. Vi har kollat igenom den här de senaste 2 dagarna. Katten jamar och vill ut, det får hon inte, för det är mitt i natten och rävar utanför, så hon ska inte gå ut. Hörni, hoppas att det blir mer filmat imorgon. Dagens veda är slut. Tack för mig.